Idag i det rättsliga utskottet så röstades en ny initiativrapport igenom som ska bidra till öppenhet och transparens i parlamentet. Och Cecilia Wikström, du har företrätt den liberala gruppen i att ta fram den här rapporten. Vad är det ni vill? Ja, vad det handlar om är ju att öka transparens och öppenhet, både för medborgarna att få tillgång till information och handlingar. Och det kan handla om EUs institutioner, men det kan också handla om myndigheter. Och det ser väldigt olika ut på olika myndighetsnivåer. Man har olika regler som man tillämpar och det är också olika från land till land. Så vi tycker att man ska underlätta för medborgarna som är ganska rörliga och kanske bor i ett land, föds i ett land och bor i ett annat land en tid och flyttar till ett tredje land och så vidare. Att man vet vilka spelregler det finns. Och därför så ska vi försöka harmonisera det här. Så man ska öka transparens och öppenhet. Och så ska vi alltid komma ihåg att det är inte byråkrater eller politiker som äger dokumenten. Varken i institutioner eller vid myndigheter, utan det är alltid medborgarna som gör det. Och därför så ska vi se till att skapa ett system där vi tillmötesgår deras behov och deras önskemål så långt som det bara är möjligt. Sverige är ju ett väldigt öppet land med offentlighetsprincipen. Är tanken att man ska gå mot Sveriges linje eller ska man gå mot att mer ska sekretessbeläggas? Eller hur? Nu är det ju så att Sverige är på många sätt genom offentlighetsprincipen ett öppet land. Men när det gäller det politiska institutionella arbetet så är det ju tvärtom. Därför att jag har suttit i 7 år i Sveriges riksdag och till exempel där var ju varje utskottssammanträde alltid stängt. Och ingen kunde komma in där och hade man någon gång någon som föreläste eller någonting så skulle den tas i protokollet och registreras för evinnerlig tid. Så vi satt 17 människor, 17 förskrämda själar runt ett bord. Och här i parlamentet till exempel är ju utskottssammanträdena offentliga och människor kan gå ut och in och media kan komma och lyssna och sådär. Så det är inte bara så att allting i Sverige är perfekt. Men så här ser det ut, det är olika i varje medlemsland och det är också olika på institutionell nivå. På vissa institutioner kan man lätt få ut handlingar och på andra inte. Och i vissa har man en irriterande ovana att också sekretessstämpla. Och därför ska det finnas regler som är klara och entydiga om hur och varför man gör det. Och ha en grundprincip om att så mycket som möjligt ska vara tillgängligt och offentligt och öppet för medborgarna. Det här är ju en initiativrapport som parlamentet nu lägger fram till kommissionen. Hur tror du att det kan bli verklighet i framtiden? Ja, parlamentet är ju av tradition lite större öppenhetsivrare än vad kommissionen har varit. Men man ska alltid hoppas. Och politik är att vilja, men också att kunna. Här har vi idag nu, alldeles nyss för en liten stund sedan, röstat i jury, det rättsliga utskottet, omkring det här. Och nu är det väldigt tydligt vad de folkvalda vill. Och då tror jag att kommissionen säkert kommer att lyssna och ta det på allvar. Men vilka motståndare finns det till det här? Ja, det kanske är tjänstemän eller byråkrater som tycker att de äger handlingarna. Och det är ju en grav missuppfattning. Det är alltid medborgarna som äger innehåll och handlingar och ska ha största möjliga tillgång till detta. Tack Cecilia för det. Vi är tillbaka igen nästa vecka med en ny tv-inspelning och har ni några frågor ni vill vi ska ta upp så får ni jättegärna höra av er. Ha det bra så länge!